Mittot, mittot, mittot. Ja, välkomna då återigen ska ni vara till Nellis. Det har hunnit bli kväll och jag vet att några av er har försökt smita ut från basen för att gå på kasino. Ledsen, men vi har en nedskjuten flygare som ni behöver plocka upp. Det tidigare anfallet mot fiendens radiomaster verkar inte ha fått den avsedda effekten. Troligen finns det ett annat sätt för fienden att kommunicera med sina infiltrationsgrupper. Och under anfallet tappade vi även ett flygplan vars flygförare sköt ut sig. Vår uppgift för kvällen är att understödja evakueringen av vår flygare. Samtliga flygplan startar så snart det är möjligt för att understödja räddningsaktionen som kommer utföras av en Black Hawk ur amerikanernas pararescue-förband. Yttersta vikt, ingenting hotar vår flygare eller helikoptern. Helikoptern kommer då starta på Lincoln och återgå till Lincoln. Fienden väntas skicka motoriserat infanteri för att tillfångata vår flygare. Mycket troligt använder de pansarbandvagnar av typ MTLB och BMP. Likadana vagnar som armén köpte så sent som förra året av Tyskland. Våra amerikanska värdar har även de shoppat runt lite, så vi får tacksamma över att vi får så pass realistiska mål att spränga i luften. Var noga på att nämna det här för våra kollegor i armén nästa gång vi möter dem hemma i Sverige också. Gärna med bilder också. Vi kommer vara förhållandevis ensamma i luften idag. Ett större övningsmoment har precis genomförts med israelerna, amerikanerna och tyskarna. Så vi kommer flyga ensamma. Förutom några A10-elever som ska öva lufttankning, men de kommer hålla sig undan vårt område. Det innebär också att vi inte förväntar oss något lufthot. Genomförande. Beväpningen blir 4 robot 75 och en bränsletank. Så inga jaktrobotar idag. Preflight är enbart att kontrollera navigation. Mer än så kommer inte behövas. Enfield startar självständigt. Planen kommer att lämna plattan i ordning från vänster till höger. Precis som vanligt. Så inga förändringar där. Brytpunkt 2 passerar vi in i övningsområdet. Brytpunkt 4 är målpunkt. Men skjut inte på målpunkten. Var kanske tilläggas. På den här platsen finns den nedskjutna piloten. Påbörja patrull för att spana efter fiender. Nedkämpa alla fiender som är på väg mot målområdet. Här kommer vi då att antagligen möta plutoner med motoriserat eller mekaniserat infanteri. Och det kommer bli de som vi nedkämpar med robot 75. När helikoptern nått inför Lincolns luftvärnsbubbla så går vi mot brytpunkt 5. Väl vid brytpunkt 5 bestämmer piloterna huruvida de har bränsle för att ta sig till Nellis eller behöver tanka på Lincoln Airport. Det behövs också nämnas det faktum att man kan återvända till Nellis för att ladda om. Men Nellis är det enda stället ni kan ladda om på. Så bättre är väl egentligen att grupperna får hushålla lite med vem som skjuter och när. Så man får väl turas om och skjuta på mål. Beroende på hur mycket som dyker upp. Tanken är mer att vi ska hålla kvar oss i området tills helikoptern stuckit än att vi ska nedkämpa så mycket som möjligt på en gång. Färdplan. Här har jag skrivit fel. Så det är egentligen uppdrag 3. Men notera också hur nära området ligger både containern och farms. Så var noga med att inte flyga in över de områdena. Stril kommer att hjälpa till med att hålla oss borta från framförallt farms, som är ett mycket farligt område. Grupperna. Pagan är inte här idag, men Biscuit och Sonic är ju här idag. Så jag föreslår att Biscuit hoppar till Enfield 1-2. Så kan jag Sonic hoppa in i en ledig Enfield 2-kärra, om det fungerar för alla närvarande. Visst. Jag hade gärna vilja se Biscuit förlora. Jag tror det är så att datorn klassar, menar jag. Ja. Men vi tätar upp grupperna för den här gången i alla fall. Okay. Reglerna är precis som de vanliga. Ni får inte flyga in någon containern, därför att det är ett federalt brott. Ni får inte flyga lågt över farmen. Ni får enbart, ja, de här kan ni vid det här laget. Om ni inte kan dem så kommer reprimanderna påminna er.
Jag kan också säga att den första som fick en reprimand var Vision, som bestämde sig för att ett gäng bonläppar på Lincoln skulle bara lasta av hans attackraketer. De här attackraketerna har inte återfunnits. Om en flygförare träffar ett aktivt mål med alla sina robot 75 får de en poäng, det vill säga ett mål per robot. Så fyra träffar med fyra robotar är det som krävs och målet måste vara aktivt. Att ta planet hem säkert i Nelsien ger poäng. Och det var allt. Jag öppnar fältet för frågor. Har vi någon time on target eller? Svar nej. Helikoptern startar när vi börjar närma oss området. Jag uppfattar. Shooter Airfix, vilken brytpunkt var målpunkt? Nummer 4. Det är uppfattat. Såvida ingenting är jättespeciellt så kommer målpunkt 4 alltid vara målbrytpunkt. Så jag försöker hålla det konstant. Ja, Sponge är redo. Enfield 1 börjar taxa. Negativt om en grupp kommer lite senare med tanke på hur uppdraget ser ut. Det är uppfattat. Stå på bromsarna. Zon 3. Och släpp. Mother önskar lycka till, var observant på mål på marken och skjut inte förrän ni är säkert på om ni skjuter på. En till två passerar brytpunkt 3. På väg mot målpunkt. Shooter, Mother, plockar markradan upp några markmål. Jag har inte, vad heter det, aktiverat dem. Ursäkta, ett ögonblick. Jag tror jag har något. Klockan 12. Rörelse. Det ser ut som fordon som rör sig över sanden. Jag går ner och får ta närmare titt. Enfält 3, passerar brytpunkt 2.
hittat en grupp, 4 stycken stridsfordon över öknen nära ett gäng cirklar. Fienden är beväpnad och farlig. Motstånd bedöms vara 50 kalibers kulsprutor. Det finns en ground target här. Sonic är ganska nära och Neander. Det är nog ni som har hittat den shooter. Misstänker det, Maver. Vi fortsätter anfallet. En field 1 och gänget. 0,97 grader, 27 kilometer. God verkan i målet. 4 brinnande måltavlor här. Aber, en till dess, vi har nedkämpat en pluton stridsfordon över öknen här. Vi avvaktar och väntar och ser vad som dyker upp härnäst. Ja, jag hör av mig om jag hittar något mer. Mother, detta är Shooter. Kontrollera att vi inte är på väg rakt mot Farms. Ni är definitivt rakt på väg mot Farms. Så att ni kanske ska avvakta tills han kommer närmare då. GTS, vi håller här tills vi börjar se dem lite längre bort från Farms. Men det bekräftar bara att området är fyllt med fiender. Men var försiktiga, ni är jättenära Farms också. Rifle. Så åk inte för långt söderut. Yes, jag har målet. Shooter, gå in här där. Shooter. Fienden är rakt föröver. 8 kilometer bort, 266 grader. Är det fysiskt omöjligt att ladda Mavericks på Lincoln eller måste jag manuellt avaktivera så många robotar som jag har skjutit? Det finns inga Mavericks på Lincoln. Ser ut att vara bra kraftverkan. Ser ni inte målen skjuter? Mother fråga. Shooter har anfallit målet, 2 står i brand. Good, good. Det är någon kvar dock, för att jag ser fortfarande rött på mitt skärm. Rifle. Jättenära helikoptern. Ni är 99 grader. Rakt för över 55 kilometer. Kör du går in. Eller korrigera, Sonic är närmare. Har du Sonic någon bomb, robot 75 kvar? Rifle.
kan du då styra 064 grader. De ligger 23 kilometer bort. 064 grader, jag upprepar. De är ganska närma sig fort räddningshelikoptern. En till två, ni har kämpat där pluton. Jättebra. Kan bekräfta god tvättverkan. Skippy. Var väldigt försiktig med höjden dock. Möjligtvis lurade mig rejält vilken höjd jag faktiskt var på. Så var försiktig gällande den saken. 84 grader ska du styra, Skippy. 84. Circuit, för dig är det 092. Lycka till. Förslagsvis så landar ju alla som landar med tills åt samma och alla andra landar åt. Bana 21. 20 på marken. Helvete. Det var inte riktigt den höjd jag väntade med.